Hej, nu är vi tillbaka och idag ska vi pröva remmar som vi har köpt på Knivsta marknad. Där var vi igår. Ja. Ja. Det var trevligt, mysigt, men alldeles för mycket folk. Och det var regnigt. Ja, Började regna. det började regna. Men det vi insåg det var att det har kommit nya smaker. Jag ska vara helt ärlig och säga, vissa av dem, jag kommer inte ens ihåg vad det var för smaker. Men vi testar oss fram. Vi har 14 olika sorter. Och vi kommer att betygsätta dem som vanligt mellan 0 till 5. Och så får vi se hur gott det blir. Ja. Vissa har ju funnits länge och vissa har jag faktiskt inte sett förut. Så det här ska bli kul. Ja. Hoppas ni är med. Och glöm inte att följa och ge tummen upp. Och ni får jättegärna kommentera också vad ni önskar att vi testar. Bra, då kör vi. Vilken ska vi börja med? Ska vi börja med den här? Hallonlakrits. Hallonlakrits. Det är min favorit på klubbor. Ja. Vet du, de där dödskallarna hallonlakrits, det är en av mina absolut favoriter. Det vet jag. Rosa. Den här får du 5 av mig. En 4. En 4. Den var jättegod. Den här är min sen. Supergod. Ska vi pröva den här? Alltså de är ju... De är lite roliga. Ja, titta. Vänta, här ju... om du ser skillnaden. Ja. De är hårda. Exakt. Pärlor. Jag antar sockrade pärlor eller något, inte vet jag. De här är väldigt kända som jag tror att de flesta av er känner igen. Ja, jag har faktiskt inte sett dem. Det är kanske bara jag som är blind, men det här är första gången jag ser de här. Nej. Det här måste vara sur blåbär på något sätt. Tror jag. Eller? Jag tror inte sur blåbär, men jag tror att nej, blåbärssmak. Den är ju lite sur. Tyckte du inte? De här pärlorna var sura. Det här är från 5 av mig. Den var god. För de som inte gillar surt ska nog inte äta den här. Men den får en 4 av mig. Det var lite häftigt med det här krispiga och sen mjuka inuti. Gott. Nej, det försök inte. Den där blir min. Den där blir din sen, okej. Vilken vill du då? Ska vi hålla oss fast vid sån här? Ja, vi kan fortsätta med dem då. Massa glada färger. Regnbågsfärger. Det är säkert samma sak med annan smak med färger. Ja, säkert. Åh, vad smakar det här nu? Känns som en kombination av hallon Och jordgubb. jordgubb. Ja. Även de här pärlorna är sura. Men pärlorna ändrar faktiskt ingen smak. Nej, den smakar gott, men jag vet inte, det här känns ju inte remmar för mig. Alltså förstår du vad jag tänker? Ja. Det känns ju så här, ja det är ju godis, men ja. Den får en 3,5 av dig då? 4. En 4. Snyggt. Går vi direkt till nästa då. Så ser den här ut. Väldigt rosa inuti. Lukta. Jaha, luktar gott. Och också så här orm. Oj. Vad smakar den här? Jag tänkte samma. Jag tänkte fråga dig som sak.
Lite så här. Påminner om något tuggummi. Jag tycker att det smakar... Det var inte jättemycket smak. Nej. Inte lika sur som de andra i alla fall. Jo, det tyckte jag. Nästan värre. Va? Alltså, dina smaklökar. Vi fortsätter diskutera dem där alltså. Jag tror det ska vara någon jordgubbssmak. Tror jag. Men det här syrliga har ju täckt över smaken ordentligt tycker jag. Jag skulle nog inte köpa den igen. Men den får ändå en 3 för smaken var ändå helt okej. Du då? 2,5. 2,5. Ja, jag var lite för snäll tror jag. Här har vi en som verkar vara lakrits. Hallonlakrits också. Ja, det är mycket möjligt. Ja. Orm. God. Tyckte den smakade viol. Eller? Det smakar inte hallonlakrits, men jag tror att det är det. Nej, inte hallonlakrits. Men någon typ av lakrits är det som. Jag vet faktiskt inte. Men god var den. En 4. 3,5. 3,5. Det är bra med det. Yes. Och den här vet jag, det här är faktiskt äpplesmak. Så. Där. Nu pratar vi remmar. Äpple Nej. och vattenmelon. Vattenmelon är det. Det känns, jag tror att utsidan är äpple och insidan vatten. Är du säker? Jag tror det är bara vattenmelon. Jag vet inte, för jag minns att vi tog en som äpple. Och den såg ut så där. Den smakar vattenmelon i alla fall. Och den får en 5 av mig. Samma. Samma. Men vem vet, vi kanske smakar någon som smakar så här. Så kan det vara. Ska vi ta jordgubb då? Ja. Så. Vad tror du utsidan är? Lär vi märka. Det här var gott. Nu pratar vi äkta remmar. Den här får också en 5 av mig. En 4,5. 4,5. Det här var jättegott. Det här var apelsinlakrits. Ja, det var det. Ja. Den här var mjukare än de andra. Jag brukar vissa lakrits vara. Men alltså jag förstår, Lakrits rakt igenom. Ingen fyllning. men jag förstår inte hur det här ska vara apelsin. Smak. Va? Smakar bara vanligt lakrits. Ja, det finns lite. Det smakar knappt apelsin om jag ska vara helt ärlig. Det smakar saltlakrits. Gjorde det. Men lakrits är ju ändå väldigt starkt så att det tar oftast över smaken. Men för att vara lakrits, en 5. Men just för att det ska vara apelsinlakrits så känner man inte av apelsinsmaken. Så då får den en 4 av mig. En 4 också. Ja, mycket gott att äta så. Ska vi ta surpersika då? Den har gått av, men så här ser den ut. Jag älskar ju persika. Så den här kommer jag gilla. Gott. Den smakar ju persika. Eller hur? 5.
Nej, också mig. Men jag sa. Kommer inte få behålla något. Ja, men vänta. Den får 4,5 av mig. Väldigt fräsch, god persikasmak. En 10. En 10 av dig helt plötsligt. Ja. Mm. Här har vi sur fizzy. Mm. Så ser den ut. Mm. Åh. Mm. Smakar ungefär som Tutti Frutti. Mm. Femma. Fantastiskt tuggmotstånd. Som remmar ska ha. Nej du kan inte ta allt. Hallå. Mm. Jag har 3. Hur många har du? De här kan du få. Eller de här kan du få. Mums! Den var supergod. Definitivt en 5. Den här. Det var antingen båda är banan. Men en av de här är bananlakrits och en är bananchoklad. Ja, något sånt. Jag tror... Vilken av dem? Vi börjar med den. Så vi ser. Ding, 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 ding. Aj. Det här är Där är choklad. Definitivt. Det var jättegott. Smakar inte jättemycket banan. Men en superbra kombination mellan choklad och banan. Ändå. Bättre än den där lakrits. Apelsinlakrits, ja. Mm. Jag gillar den här. Får en 5. En 3. En 3 bara. Du tyckte inte om chokladen, eller? Alltså det matchade inte så mycket. Tycker jag. Va? Vi har ju pratat om dina smaklökar, älskling. Då har vi den här som jag tror är bananlakrits. Det lär väl märkas. Eller varför känns det som att det är karamell? Vi får se då. Åh! Nej. Smakar kaffe. Kaffebönor. Det ska vara någonting med banan, men det smakar ju kaffe. Häftig smak ändå. Jag tyckte om den. Jag gillar inte så mycket Skottig så smak. Hej, det vet du ju att jag inte gillar så mycket så här kaffesmak av godis. Jag gillar den. 4,5. Ja, det min säger allt. En 3 för att det var så eftersmak. Ja, jag gillar den faktiskt. Imponerande ändå. Också gott som det. Men Japp. här finns en liten bit. Det här ska vara så här sur regnbågs någonting. Smakar typ sur blåbär. Tycker jag. Samma. Den är god. Jag har faktiskt smakat den här tidigare. Tror det. Jag har också gjort det. Det är så här. Den får jag 5 av mig. 5. Ja. Tycker den är supergod. Fräsch, syrlig. Bra kombination mellan det syrliga och sötman. Ja. Alltså det var inte... Vad får du av dig då? 4,5. 4,5. Då så allihopa. Sist men inte minst, en sista smak. Här har vi päronlakrits. Den tror jag kommer bli god. Vänta. Den blir nog god. Så ser den här ut. Och grön i mitten. Det här är väl rosa? Rosa? Ja. Ja, färgblind har jag blivit också nu.
känner igen smaken. Den är god, men den smakar ju typ saltlakrits bara. Inte så jättemycket päron. Lite Men god var den. päron. Ja, men inte alls så mycket. Den får 3 av mig. En 3. Oh. That's my decision. Den får en 4 av mig faktiskt. En 4. Jag är svag för saltlakrits, så är det bara. Men den får en 4 av mig. Det här var ett bra köp. Så vi får se vad det blir till nästa video. Som sagt, ni får jättegärna kommentera. Ge gärna tummen upp. Och så får vi se vad vi har att bjuda på till nästa gång. Tack för oss. Ta hand om er. Ha det så bra. Vad är det där? Det var du försöker. Så, det. Men du ska använda händerna! Riktig fuskare!